Då avbryter vi den valgsändningen för att fortälla att valgkampen är igång i Norge. Öppningen blir markerad med partiledardebatt i Arendal. Reporter Sturlevik Pedersen. Ja, idag gick startskuddet för de spännande ukene som ska avgöra vem som ska sitta i byggningen rätt bak med här. Blir det fortsatt blått flertal eller vill den rödgröna blocken få... Ja, men det är inte stortingsvalg i år, Sturle. Det är kommunevalg. Ja, det är stortingsvalg i år, ja. Nej, kommunevalg. Ja, det var det jag sa. Stortingsvalg. Nej, jag sa kommunevalg. Stortingsvalg? Alltså, har du aldrig hört om... Alltså, du vet lokalpolitiker, sant? Ja, partiledare? Nej, lokalpolitiker. Är det de som är på TV under valkampen? Nej, de är inte på TV. Ja, är det de som är i Arendal nu? Jo, alltså, någon är i Arendal, men andra är gärna... Ja, på lista? På lista? Vem är det som är på lista? Jag nämner en! Ja, du har en... Ja, glöm lista då! Jag vet bara att det är något som är på valg där. Vet du, Marcus, jag tror du har sett lite för många kommunvalgfilmer. Jag snackar om de äkta politikerna. De som är på TV. Okej. Alltså, detta är lite komplicerat. Men det är egentligen inte det. Alltså, lokalpolitikerna är i Arendal, men det är också partiledarna. Och det är bara partiledarna som ska vara på TV. Så lokalpolitikerna är de som inte är på TV i Arendal. Och det är de som ställer till valg. Inte de på TV, de ställer inte till valg. Ja, nettopp. Men jag snackar alltså om de som är på TV som väljs in på Stortinget. Rätt bak med här. Som inte ska till valg för om 2 år. I år, ja. Då säger vi tack till vår reporter Sturlevik Pedersen. Vi tar en liten paus här på 5.30 Nyhetskanalen. Och när vi kommer tillbaka så ska vi höra mer om skandalsaken om kyrkevalgautomaten till NRK som visar sig att vara homofil.